man inser att ja, jag kommer ju aldrig bli den jag var om jag inte får hjälp. Det måste ju hända någonting. Och jag har ju förlikat mig med tanken att om det händer inom 2 år eller om det är 15 år, någonstans måste jag ha någonting som ersätter det här hjärtat som jag har. Varje år dör 3500 svenskar av hjärtsvikt. Hjärtsvikt innebär att hjärtat inte kan pumpa tillräckligt med blod till kroppens organ. Tillståndet kan uppstå till följd av bland annat en hjärtinfarkt, högt blodtryck eller hjärtmuskelinflammation. Tänk att du har en medelbra bil, en Volvo V60 eller någonting, eller en Passat. Men du kan bara köra på ettan. Och du kan varva mot dem, men du kommer inte komma mycket längre. Du kommer bara trötta ut bilen och gå sönder till slut. Det är ungefär så det är att ha hjärtsvikt. Man orkar inte så mycket. Man blir trött av saker som vanliga människor tycker är triviala. Jag kommer ihåg när min kusin var på besök. Han var 8 år. Alla jämnåriga barnen i familjen lekte och han låg där på golvet med händerna mot bröstet och fötterna mot magen för att kunna få mera syre. Han var blå i läpparna och i fingrarna. Det gjorde ont hos oss i familjen att se en sån här människa lider av hjärtsjukdom. Okay, we've got some breaking news coming to us here via Thames Valley Police, who have confirmed the death of the singer George Michael at the age of 53. Frank Andersson är död. Minst 26 miljoner människor världen över är drabbade av hjärtsvikt och siffrorna ökar ständigt. Det är att betrakta som en global folksjukdom. Hjärttransplantation är den bästa möjliga behandlingen. Men tillgången på donerade organ är kraftigt begränsad jämfört med efterfrågan eftersom donationen hänger på att en människa måste dö under kontrollerade former på ett sjukhus. Det betyder att mindre än 2% av de behövande får ett hjärta. En morgon så small det bara till när jag skulle sätta mig vid frukostbordet. Så jag fick tag i telefonen på något sätt och lyckades slå 112 med högtalartelefon på. Och sen så låg jag på alla 4 på golvet och pratade med SOS. Och då förstod ju... Ja, dottern var ju så liten, hon var bara 3 månader. Men min hustru förstod att nej, men gud, det här är någonting jätteallvarligt. Hjärtat är då, har en pumpande funktion. Där det hela tiden tillförs blod och skickas vidare blod. Alltså, så det är en ständig krets som pågår. Vid hjärtsvikt så kan man säga då är det ju framförallt vänsterkammare, det är den som man ser på den här sidan, vänster för den som bär hjärtat. Och sen är det egentligen en gradskillnad, alltså där du kan ha tidiga tecken på lite stelt hjärta som har försvårat, där fyllnaden är försvårad, till att ha uttalade tecken av dålig pumpkraft i hjärtat, där du har kraftig andnöd även i vila alltså. Jag trodde han skulle dö, det var min tanke där. Och det tror jag att så kände vi nog flera av oss som var där, att det här skulle aldrig gå vägen. Och sen jag är sjuksköterska, jag kan ingenting om intensivvård eller så, men jag ändå man tänkte hur ska njurarna klara det och hur ska levern klara det och hans värden. Och... Men det var ett par, 3 dagar där det var så jättekritiskt och sen så blev det ju lite stabilare då. De första dagarna efter det började sjunka in att jag har en hjärtsviktsdiagnos som inte kommer bli bättre i första taget, så var det ju sjukt otäckt. Alltså det är nästan en daglig ångest och en daglig skräckkänsla som finns med en hela tiden. För man inser, oh, herregud, vadå? Jag kan alltså inte göra någonting av det här som jag gjorde förut. Det är liksom bara borta. Man lever ju med en ständig insikt att jag kommer inte bli gammal som jag är nu. Jag lever ju på lånad tid i någon mån. Thank you.
Jag är vuxen i irakiska Kurdistan. Och när jag kom till Sverige mötte jag en fantastisk svensk innovationstradition. Klaffarna är svensk uppfinning. Hjärt-lungmaskin är svensk uppfinning. Pacemaker är en svensk uppfinning. Och även dialysmaskiner är en svensk uppfinning. Så vi har här en stor tradition att ta fram fantastiska medicintekniska produkter. Och jag vill gärna bidra att i Sverige genom att ta fram ett fantastiskt hjärta som är byggt på ett mekaniskt sätt. Svensk forskargrupp utvecklat det första mekaniska hjärtat som verkligen imiterar det mänskliga hjärtats sätt att fungera med alla kamrar och förmak. Svårt hjärtsjuka patienter dör ofta i väntan på transplantation. Det här kan ge dem lite tidsfrist. Om allt går väl kan den första patienten opereras om några år. Då har vi höger pumpen, har vi vänster pumpen. Forskningsbolaget Real Heart startades 2007 av Asad Najjar tillsammans med en grupp experter, läkare och ingenjörer. Avsikten är att utveckla ett hjärta som ska kunna vara en permanent lösning för patienter som drabbats av hjärtsvikt. Om man ska utveckla ett alternativ till det mänskliga hjärtat, då är det viktigt att tänka på att utveckla ett naturligt blodflöde, ett pulsatilt blodflöde. För det är det här som våra organ ser. Så exempelvis hjärnan och njurarna, de behöver ju ha ett pulsatilt flöde för att må bra. Och Real Hearts konstruktion härmar det här. Så att vi har två förmak och två kammare och ett AV-plan som rör sig upp och ner. Och det är på det sättet som Real Heart kan skapa ett naturligt blodflöde som liknar det mänskliga hjärtat. Och det finns ingen annan produkt under utveckling eller på marknaden som kan göra det här. Andra lösningar har bara två kammare. De kan inte integreras med kärlsystemet som vårt hjärta gör. Det som känns lite häftigt för mig, det är ju att få höra den här feedbacken från de forskarna som vi samarbetar med, som återspeglar hur unikt och innovativt vår lösning är och hur de verkligen tror att det här kan vara någonting som kan lösa det stora kliniska problemet med hjärtsvikt. Jag var precis på väg att bli, som alla nyblivna pappor, bli världens bästa farsa. Liksom. Det var så livet såg ut. Och helt plötsligt så rycks det ifrån en. Så det är ju den absolut största sorgen jag har varit igenom hela det här. Så förhoppningen är att jag fortsätter vara någorlunda okej, att jag inte blir akut sjuk och helt enkelt går bort. Men att jag då orkar liksom hålla ut tills jag kan få ett nytt hjärta eller någon ersättning. Just nu är vi mitt uppe i vår prekliniska fas och det här syftar till att samla in den datan som vi behöver för att gå vidare och nå vårt mål att starta kliniska studier på människa år 2022. Vi vill ge dem en bra fortsättning på livet genom att erbjuda dem en utrustning som ska vara tyst, lätt att bära och ha lång batteritid. Vi vill inte bara rädda patienternas liv, vi vill även ge dem ett värdigt liv. Alltså jag är rätt skeptisk till mycket saker, men det här var nog en av de få grejerna som har liksom stått ut ordentligt. Jag måste säga att det är en av de få gånger som jag har liksom känt att ja, men det där sätter jag upp på min lista över alternativ för framtiden för hur jag ska kunna bli bra.